Hej, jag är Erik från Bonde söker fru och detta är den estländska receptet till romantik. Skål! Här i Estland så har jag varit ute på en liten båttripp på den här väldigt speciella sjön. Som är hjärtformad. Som är helt hjärtformad. Och det var väldigt, väldigt lugnt, väldigt trevligt, väldigt vacker natur. Så det är ingen som ska sitta och tveka och åka och besöka Estland. För det är ett jättefint land och jättetrevliga människor. Mm, det är det verkligen. Åk nu. Åk nu.